ceremonin ska dra igång. Henrik Bayard Jonsson är konferensier. Allt är precis som det ska vara. Och grattis ni som är här, för ni är på exakt rätt ställe. Vi ska göra detta ordentligt så att det blir ordentligt gjort. Så jag vill att ni ska ge en varm och härlig applåd. Han sitter med i Modos styrelse. Och han tillhör nomineringskommittén. Mina damer och herrar, Henrik Bodén. Sista akten på Monakens 100-årsfirande ska du nu stanna upp och hylla en sann modoit. En spelare som efter sin hemkomst starkt bidrog till klubbens andra SM-guld och som därefter utgjorde stommen i representationslaget under många år. Klubbens yttersta utmärkelse är att föräras med en förtjänstfana i taket och kan tilldelas den person som har gjort ett extraordinärt intryck i klubben. Och ikväll är det klubbens ynnest att förhylla just en sådan person. En legend som återvände. Motivering. Med 501 matcher i Modos representationslag. ...809 NHL-matcher. Samt otaliga matcher i landslaget så är Niklas en av Modos främsta hockeyspelare genom tiderna. Niklas har Modo som moderklubb och har på ett berömvärt sätt representerat klubben under sin karriär. Främst som spelare med SM-guldet 2007 som höjdpunkt, men även som ledare. Niklas har aldrig ställt sig själv i centrum utan alltid uppvisat den goda egenskapen att göra andra bättre. Något som många medspelare kan vittna om. Mot den bakgrunden har Modo Hockeys styrelse fattat beslutet att förära Niklas Sundström med en förtjänstfana i taket. Tack! Tack så jättemycket Henrik, och där våra blickar upp mot skärmen så ska vi få vara med om någonting alldeles underbart. Med 2-1 läge här, det är riktigt bra. Sundström spelar bra och det är Mikael Pettersson, 1-0 för Modo. Jätteläge för Skröder, det är 4-0. Propaganda spel från Modos första kedja. Och sist på pucken är den här mannen, Niklas Sundström.
Forsberg till Sundström och Näslund! Och 2-1 Modo! Drömkedjan gör det! Pojkar, flickor, mina damer, mina herrar, allt däremellan. Jag såg honom spela ishockey i Madison Square Garden bredvid King of Hockey Wayne Gretzky och King of New York Mark Messier. Jag var i Linköping 2007 när han tog SM-guld. Som kompis, vän, så håller jag på att spricka av storhet när jag nu med er får säga han är Modo, bygdens son, och här kommer han, Niklas Sundström! Henrik Gradin från Modo, Robin Wikberg från Lumberjacks, blommor. Tack. Tack vänner, klubbkamrater, familj och fans för att ni kommer hit ikväll. Och förlåt Modo och Djurgården för att ni får vänta en stund. Att stå här på isen ikväll med er och sätta punkt för min karriär är väldigt ärofyllt. Från att tagit mina första skär i Kempehallen som barn till att få vara med och spela hem ett SM-guld till stan där jag är född och klubben jag älskar. Det är en saga som är nästan för bra för att vara sann. Jag är väldigt stolt och tacksam över att få dela den här berättelsen med er. En berättelse som började så här.
Det fanns en magisk byggnad i villaområdet Hörnett utanför centrala Örnsköldsvik som hette Kempehallen och var Modohockeys hemarena. Jag bodde på andra sidan gatan och gick dit som sexåring för jag ville titta på ismaskinen. Jag stod och väntade på att de skulle träna klart så man fick se isen spolas. Jag väntade så länge att jag till slut funderade på att kanske själv börja med hockey. Men det var inte ett självklart beslut. Min första hockeyträning var jag inte ens med på. Utan stod blygt bredvid och kollade för att se hur bra det andra var. Jag bytte inte ens om. Men kom fram till att det här kan ju inte vara så svårt. Här kanske man kan få plats. Det var sporten, kompisarna och kupporna som blev mitt liv. Jag blev väldigt överraskad när en dag damp ner en t-shirt från sporttidningen Buster som bevis på att jag valts in i Busterklubben. Det var en lagkompis som skickade in en bild på mig och ett brev där han beskrev hur jag i Morakuppen gjort 3 mål på 17 sekunder. Det blev många mål. De flesta UA. Utan assist. Det var ingen som passade. Man fick göra det själv. Men vi höll ihop och var ett bra lag som under jullovet lyckades vinna det största som fanns. Modokuppen. Samspelet utvecklades med åren så pass att jag tog plats i Ångermanlands farligaste kedja i TV-pucken. Det var jag, Per Svartvadet och Conny Strömberg. Och vi dominerade fullständigt i gruppspelet. Vi var inte inne på ett enda baklängesmål. Finalen blev däremot tung. Vi förlorade mot Småland med 3-0 och våran kedja var inne på alla baklängesmålen. Obegripligt. Men det fanns ingen tid att sörja. För nu väntade hockeygymnasiet och där kunde man inte hänga läpp om man skulle överleva krigen som utkämpades varje dag. Vi var några heta årskullar som vande oss vid slagsmålen som utbröt på var och varannan träning. Det var härligt. Alla ville vara bäst. Det kan bli så då. Som juniorer vann vi 4 SM-guld. 6 av oss födda 75 kom med i juniorlandslaget. Ur kullarna födda 73-75 så har vi 8 stycken som blev NHL-proffs. Ni fattar att man var tvungen att ta för sig på träningen om man ville bli något. Under åren som pojke och junior var allas dröm densamma. Alla ville en dag få debutera i A-laget och dra på sig den röda tröjan och representera Modo. Jag var 16 år när det blev min tur. Eller, jag fick åka med till Luleå som extra forward. Det vill säga att jag fick sitta ombytt längst ut på bänken med penna och papper och föra statistik. Matchen gick åt helvete och jag skrev ner alla målskyttar från Luleå när coachen Kent Forsberg plötsligt skrek: Susse, du ska in! Jag kastade undan blocket och gjorde mig redo. Vi förlorade med 8-2, minst. Jag minns inte. Jag hade fullt upp med att njuta av att vara en riktig hockeyspelare. Jag blev bättre, Modo blev bättre, men det skulle bli värre. Säsongen 93-94 gick vi till SM-final. När vi gör 2-0 i matchserien mot Malmö efter sudden i Kempehallen så var det nära. Men långt ifrån klart. Sen small det, 3 gånger om och guldet gick ner till Skåne. Det sved. Vi var många som var så besvikna och förbannade att man skulle kunna dra på domaren en smäll. Där och då bestämde jag mig om jag någon gång ska kunna ta ett SM-guld med Modo så måste jag göra något nytt. Jag måste träna hårdare, spela mer. Jag måste åka bort för att kunna komma hem och vara ännu bättre. Jag drog iväg på ett 11 år långt träningsläger i Nordamerika innan jag kunde åka hem till Örnsköldsvik som en bättre hockeyspelare. Det var tuffa år, men jävligt värt det. Jag stod på toppen 2006 när vi återförenades inför det slutgiltiga uppdraget. Det vi föddes för att göra. Vi var hemma nu. Jag, Timmy, Salle, Perra och Hasse. Vi var bra, men inte bäst. Ännu. Vi klippte till Timrå på overtime i 7:e. Vi behövde även 7 matcher mot HV i semien. Vi förlorade första mot Linköping i finalen, vann den andra hemma med uddamålet, förlorade igen. Men sen. Sen tryckte vi på gasen och tog 3 raka. Cirkeln var sluten. Vi, bygdens pojkar, hade baxat hem guldet i hockeyns hjärta. Något var klart, komplett och färdigt. När vi hyllades på torget dagen efter av tusentals övningsbor kunde jag bara stilla och ödmjukt konstatera att jag fick gå hela vägen.
Tack. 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 Även om det är jag som ska hyllas ikväll så hade jag inte stått här ensam om jag varit ensam längs med vägen. Det är många som ska tackas. Många som har lagt ner mycket tid och engagemang i mig och min hockey. Som till exempel Gerard. Gerard som sitter där borta och öppnar dörren till utvisningsbåset. Jag har spenderat mer tid med honom än med flera av mina lagkamrater. Det var likadant varje gång jag kom på besök. Jag var arg som fan, svor och adrenalinet sprutade. Medan Gerard lugnt öppnade dörren och slog sig ner och väntade. När hettan lagt sig vände jag mig åt honom med samma fråga. Hur är det med Vepen då? Vepen är Gerard Schön som var målvakt i fotbollsallsvenskan. Jag var utvisad så ofta att jag kunde följa Vepens karriär genom Gerard i utvisningsbåset. Och när vi ändå pratar om utvisningar så vore det nu på sin plats att jag nämner något om de svartrandiga herrarna på isen. Domarna. Vi har haft många långa och tuffa diskussioner genom åren. Till domarna vill jag bara säga nu när krutlöken har lagt sig och jag blivit äldre och mognare. Att vi fick några heta år ihop. Det blev många bra matcher. Synd bara att ni aldrig såg någonting. Några andra som måste nämnas innan jag lämnar isen för sista gången är personer som jag vill tacka för att ni gjorde mig till människa. Från åren som pojkspelare vill jag rikta ett tack till alla engagerade ledare som jag hade. Sen till alla spelare 75-laget. Tack för härliga tider och många minnen. Och grabbar, jag måste erkänna att jag överdrev lite i filmen som visades. Jag fick faktiskt några pass från er. Från tiden som junior vill jag tacka följande för ert driv, kunskap och engagemang. Ove Westrin, Kent Forsberg, Anders Melinder. Samt Åke Eklöf, familjevän och ordförande. Sen personerna kring A-laget. Lunken, Mange, Jocke, Göran, Nyllet, Sture, Ecke, Freddan och Macke. Tack för allt. Och så vill jag tacka några av mina favorita kemikamrater genom åren. Niklas Danielsson som sitter där borta i fel tröja. Mats Zuccarello. Och min long time vapendragare Per-Åge Skröder. Tack också Claes Elefalk som har varit min agent. Thomas Hellgren, tack för resan som vi gjort tillsammans med hockeyskolan. Sen har vi min familj som troget stöttat under alla år. Min pappa Evert och hans fru Ann-Sofie som har varit med på hela resan.
mamma Marianne som lämnade oss för 12 år sedan, men som jag vet sitter där uppe och är väldigt stolt just nu. Och hennes man Magnus som också stöttat hela vägen. Min storebror Mattias. Tack för alla fighter i hobbyrummet. Mina bonussyskon Linus, Fritte, Camilla. Tack. Tack också min egen familj. Min fru Jenny. Tack för att du funnits där när jag kommer hem i med- och motgång och låtit mig göra det jag älskar. Spela hockey. Älskar dig. Och så har vi våra fantastiska barn, Nika, Milan. Tack för att... Tack för att ni finns i våra liv. Följ era drömmar så kommer ni gå långt. Älskar er. Det trodde ni inte om farsan, va? Sist vill jag tacka Modo-fansen. Sveriges bästa publik. Ni kan inte bara skapa stämning och stötta laget i med- och motgång. Ni är hockeykunniga som få. Har aldrig fel. Jag vet att ni har rätt. Att som sexåring få gå över gatan till campus och genomföra min första modoträning i jeans och gympaskor på fel sida av sargen. Till att 30 år senare få vinna ett SM-guld och sen till att få stå här ikväll, så har det största hela tiden varit att få tillhöra Modo. Vi... Tack. Vi är Modo. Tack. Kan jag be Emil Wahlberg, kapten, Modo, komma fram. För nu är det dags. Förtjänstfull fana i taket för all evighet.
Nu hänger den i taket som sen ska lyfta. Niklas Danielsson nämnde talet. Kom fram så får vi släppa pucken. Gammal lagkamrat från Modo till Niklas. Tack så mycket Emil, tack så mycket Niklas. Ja, förtjänstfanan.